Ja, hörni, välkomna till oss. Det har blivit dags för utrikeskollen. Vi säger god morgon till vår utrikeskommentator Stefan Borg. God morgon, Stefan. God morgon. Du kommer att prata om lite senare i programmet ska du prata om flygolyckan i Ryssland när 71 människor dog. Mm. Men vi börjar med något helt annat. Ja, precis. Upptrappningen mellan Iran och Israel. Vad är det som pågår egentligen, Stefan? Ja, det som hände nu här nyligen då, det var ju att en drönare som skickades upp av Iran sköts ner av Israel. Och där finns det då två olika versioner om vad som egentligen hände. Israel hävdar att den gick in över israeliskt territorium. Iran säger att den skulle till mål över ett IS-kontrollerat område i södra Syrien. Mm. Ska vi börja med att lyssna på vad Israels premiärminister Benjamin Netanyahu sa igår? Iran seeks to use the Syrian territory to attack Israel for its professed goal of destroying Israel. Israel holds Iran and its Syrian host responsible for today's aggression. We will continue to do whatever is necessary to protect our sovereignty. Ja, Stefan, att Iran och Israel inte har de bästa av relationer tidigare, det vet ju. Men vad är det som gör att det liksom föranleder att det har skruvats till ytterligare nu? Ja, alltså det är ju väldigt högljudd retorik från Netanyahu här. Men Israel brukar ju alltid slå tillbaka med mycket mera vapenmakt än vad man blir utsatta för när det inträffar incidenter. Jag tror vi har en karta så kan man visa lite grann av hur det hänger ihop. För det här är ett område som är väldigt komplicerat. Det här är ju bara en del av södra Syrien då. Ja. Damaskus till Dara som ligger i södra Syrien. Det är drygt 10 mil landvägen att köra ner där. Så det är ett väldigt litet område. Söder härom ligger Jordanien. Här ligger Israel. Där uppe ligger Libanon. Mm. Och det här är en verklig krutdurk. Det blå området här, det är de Israel-ockuperade Golanhöjderna. Och det är möjligt att det var här den här drönaren gick in och sköts ner. Därför att här finns IS. Och det pågår strid i det här området mellan rebeller som finns i det gröna området och IS. Och då de i det här röda området som kontrolleras av den syriska regimen där man har stöd av Hezbollah från Libanon och Iran. Där finns det då iranska styrkor. Mm. Och de har sannolikt då skickat upp den här drönaren. Och det här är ju oerhört komplicerat därför att här har vi en situation där Ryssland står på ena sidan, stöttar den syriska regimen. Och på andra sidan har vi Israel som stöttas av USA. Ja. Så att det är potentiellt en väldigt farlig och komplicerad situation. Så ska man inte glömma bort Saudiarabien heller som ligger som stöttas av USA och Israel. Hur många intressen som helst i det här lilla geografiskt begränsade området. Men Stefan, mycket spänd stämning förstås. Hur har FN reagerat? Ja, FN kommer ju ta upp det här i säkerhetsrådet. Mm. Men då har vi just den här motsättningen mellan USA och Ryssland. Ryssland kommer ju, de kommer ju inte att fördöma Iran, därför de är ju allierade med Irans miliser som finns inne i Syrien. Och USA, tvärtom, kommer ju att stötta Israel. Mm. Så att frågan är hur långt man kommer om man kan ta något uttalande ens om den här saken som man kan enas. Det brukar ju fastna i säkerhetsrådet när det är folk eller länder med vetorätt som är inblandade. Det enda jag tror man kan komma överens om det är att försöka kyla ner situationen, att inte ytterligare öka spänningen. Ja.